Det jag gillar med teknik, det är klurandet. Det kommer aldrig ta slut på problem man behöver lösa. Jag heter Mattias. Och jag heter Ulf. Vi jobbar inom Java-världen, systemutvecklare på kontoret i Sundsvall. Det senaste inom Java som jag har sett nu, det är det här tydligt att man vill ha snabbare releaser av Java-versioner. Nu senast kom ut Java version 11. För 6 månader sedan var det Java 10. Och även inom Enterprise-applikationen Java EE som de har byggt till Jakarta EE. Som då är mer en community av flera företag där som ska komma fram till vad de vill införa. Så att säga, inför nästa release. Min passion för Java är att inom Java-världen nu så utvecklas det så fort alla delar tack vare den här open source-världen. Och det kommer så mycket olika nya varianter på spel. Det finns applikationer som man kan använda. Det finns alltså ramverk för att bygga upp så mycket olika saker. Och det kommer bli bara bättre och bättre.